temat för i kväll är anden som utrustar, stöder och leder. Och det är den tredje delen som vi har här då i vår bibelundervisning när vi här på torsdagskvällarna. Annars så följer vi ju för kapitel för kapitel men här följer vi lite grann ämne för ämne. Anden fanns ju med redan ifrån början. Det var ju inte på pingstdagen som Anden först uppenbarade sig utan Anden finns med redan ifrån början, ifrån skapelsen. Så när vi läser ifrån Första Mosebok så står det ju där Lite olika bibelöversättningar uttrycker det lite olika. Bibel 2000 säger så här att jorden var öde och tom. Djupet täcktes av mörker och en gudsvind sväpte fram över vattnet. Folkbibeln säger att Guds ande svävade över vattnet. Och anden fanns ju med. Redan i skapelsen. Och Jag tror att det är viktigt, ändå när man tänker på den heliga Ande så finns den med i, i, hela, jag ska säga, i hela Gamla Testamentet. Och vi möter detta den ena gången efter den andra. Hur den helige Ande kommer över människor på, på ett alldeles speciellt sätt för en speciell uppgift, för ett speciellt uppdrag. Det heter om, om Samuel att Herrens ande har talat genom mig. Och Mika, han säger i sin bok... Men jag är full av kraft, av Herrens ande och rätt och styrka. Och när vi läser vidare i Gamla testamentet så ser vi att anden kommer över kungar. Herrens ande kom över David, läser vi om i Gamla Testamentet. Och sedan så finns det också en längtan i Gamla Testamentet. Joel uttrycker den i sin bok så här, och det skall ske därefter att jag utgjuter av min ande över alla människor. Så på Gamla Testamentets tid så kan man säga att Gud kom med sin ande till människor för lite speciella uppdrag. Det kunde vara en kung som behövde speciell hjälp. Det kunde vara konstnärer när han gjorde konstnärlig utsmyckning. Så, så läser vi om att Herrens ande kom över dem. Men det finns också i Gamla testamentet en längtan efter att det här inte bara skulle gälla några människor, utan det skulle gälla alla. Och eh, Det är väl Mose som säger, vid ett tillfälle där några profeterade så uttrycker han de här orden. Tänk om alla vore profeter. Och Där tycker jag jag finner den här längtan som finns i Gamla testamentet att det inte bara ska vara för några speciella människor utan att det ska bli tillgängligt för, för alla. Och Det är ju Jesus, skulle jag vilja säga, som gör att frälsningen blir tillgänglig för alla människor. Det är också han som gör att Anden blir tillgänglig för alla människor. Och Jesus själv är ju det, vad ska jag säga, det stora exemplet för vad det innebär att vara fylld av den heliga Ande och gå Guds väg. När Jesus började sin gärning i synagogan i Nasaret så säger han att Herrens ande är över mig. Och sedan så, när vi följer Jesus, så ser vi den ena gången efter den andra hur han var ledd utav den heliga Ande, hur anden uppfyllde honom och hur Anden ledde honom. Och så börjar Jesus undervisa sina lärjungar. Ni ska också få del av den helige Ande. Och Det är speciellt kapitlen i Johannes evangeliet, 14, 15 och 16 kapitlet där han talar om att de ska få del av Hjälparen. Hjälparen, den helige Ande. Vi eh, kan läsa något bibelord härifrån, Johannes evangeliet, det 14. kapitlet. kan vi ta och vers 25, bara för att lyfta fram det här. Hur Jesus, liksom, tror jag, tänker mig att han ser oss människor, vad vi kommer att möta. Han ser utvecklingen som kommer att ske i världen och han förstår att det här kommer vi inte att klara själva, utan vi behöver hjälp. Och Det är därför Jesus lovar oss Hjälparen, den helige Ande. Johannes 14, och 25 och 26. Detta har jag sagt er medan jag är kvar hos er men hjälparen, den helige ande som fadern ska sända i mitt namn han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. 15 kapitlet, och den 26 versen, ska vi också ta. När hjälparen kommer, som jag ska sända er från fadern sanningens ande som utgår från fadern, då ska han Vittna om mig. Så det verkar att en av Andens stora uppgifter det är att han liksom ska vittna om vem Jesus är. Och Jag tänker mig den helige Ande är som en strålkastare som på ett sätt inte syns så mycket men har som uppgift att lysa på något annat. Och Anden lyser på Jesus och förklarar för oss vem Jesus är och vill liksom få oss att förstå mera vad Jesus har gjort för oss människor. Så Jesus blir liksom den som öppnar vägen för Anden. När Jesus har blivit förhärligad, läste vi om för ett par gånger sedan då kunde Anden utgjutas. Och då är vi framme vid apostlärningarna som är en fantastisk bok. Någon har kallat apostlärningarna för den helige Andes gärningar. Så i ifrån början till slut. Och jag skulle bara... Ja, det blir massor av bibelord nu. Där kommer de, en enda rad. Och ändå är bara detta ett litet smakprov på vad som finns i apostlagärningarna om den helige Ande. Vi börjar från början lite grann och tar några av dem, för att just exemplifiera hur Anden och Andes verk, att Anden är med och utrustar att Anden är med och stöder, att Anden är med och leder hur det går igenom hela apostlärningarna från början till slut. Och det här är bara några exempel från första delen av apostlärningarna. 1 och 4. Och under en måltid tillsammans med dem sa han åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som Fadern hade utlovat. Det som ni har hört mig tala om, sa han. Johannes döpte med vatten, men ni skall bli döpta med helig ande om bara några dagar. Den åttonde versen. Men ni skall få kraft när den helige ande kommer över er och ni skall vittna om mig i Jerusalem och i hela Judien och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Det andra kapitlet, de klassiska orden. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med de ord som anden ingav dem. Det här är ju pingstkapitlet, den heliga andeskapitlet. kapitlet. Vi bläddrar vidare just för att se det här hur anden är liksom i verksamhet i den ukristna församlingen. Fjärde kapitlet och den 31 versen. När de hade slutat beskakade skakade marken där de var samlade och alla fylldes av den helige Ande och förkunnade frimodigt Guds ord. Femte kapitlet är ju ett jobbigt kapitlet i Apostlagärningarna talar om ett par som hette som heter Safira och Ananias som ljög. Och så här står det i den tredje versen. Då sa Petrus Ananias, hur har Satan kunnat fylla ditt hjärta så att du försöker lura den heliga ande och ta undan en del av pengarna du har fått för din jord? Så här försökte man lura den heliga Ande. Läser man vidare ner i det sammanhanget och kommer till den slutet på den fjärde versen så blir Anden synonym med Gud. Och Det är ett av de bibelord som liksom styrker den tanken att Anden är Gud. Så står det här. Det är inte människor du har försökt lura, utan Gud. Och det är ju en viktig ni känner igen Det, och det här är det, ett av de bibelord som gör liksom att Anden och Gud är liksom synonyma begrepp. I den ukristna församlingen så skulle man tillsätta nya medhjälpare. Och så här står det i det sjätte kapitlet, och den tredje versen. Nej, bröder, välj ut sju män bland er som har gått anseende och är fyllda av ande och vishet så sätter vi dem till sådana uppgifter. Så Anden och Andens utrustning, Andens kraft i sitt liv det var någonting som var väsentligt i den ukristna församlingen och i deras arbete. Stefanos, som var en av de här det står om honom i det sjunde kapitlet och den 55 versen. Det var ju han som blev den första matyren. Mat det var han som led för Jesus. Och Så här står det i den 55 versen. Men fylld av helig ande riktade han blicken mot himlen och han såg Guds härlighet och Jesus som stod på Guds högra sida. Och där anar vi ju vad Anden vill vara med och göra. Den vill få oss att lyfta blicken så att vi ser Guds härlighet så att vi ser Jesus tydligare och klarare. Och han blir liksom en inspirationskälla för oss. För Det var, tror jag var det som Stefanus fick vara med om att uppleva här. Hur Anden levande gjorde Jesus för honom och han fick kraft och han fick styrka mitt i de svårigheter som han upplevde. När vi kommer fram till det åttonde kapitlet så har evangeliet börjat sprida lite mer. Vi har talat om att i apostlagärningarna så ser vi liksom en dynamik. Hur det liksom blir ringar på vattnet. Hur evangeliet sprids till nya människor. Det är en rörelse i apostlagärningarna. Evangeliet ska inte stanna i Jerusalem, utan det ska ständigt ut till nya människor. Och Nu har man kommit till Samarien. Och så, står det så här i 8, jag kan ta ifrån vers 14. Då apostlarna i Jerusalem fick höra att Samarien hade tagit emot Guds ord sände de dit Petrus och Johannes som reste ner och bar för de troende att de skulle få helig ande. Ty ännu hade anden inte kommit över någon av dem. De var bara döpta i Herren Jesu namn men nu lade apostlarna sina händer på dem, och de fick helig ande. Vi går vidare för att just exemplifiera det här, hur Anden är i verksamhet i den ukristna församlingen, i den rörelse som man är med och upplever. Aposteln 9.31. Kyrkan fick nu vara i fred i hela Judeen, Galileen och Samarien. Den byggdes upp och levde i Guds fruktan- och den växte genom den helige Andes tröst och stöd. Tionde kapitlet, och ifrån vers 44. Medan Petrus ännu talade föll den helige Ande över alla som hörde hans ord. De omvända judar som hade följt med Petrus häpnar över att den heliga Andes blir utgjuten också över hedningarna. De hörde hur dessa talade med tungor och prisade Gud. Elfte kapitlet och den 24 versen. Då är vi i Antiochia, Evangeliet sprids vidare och människor har kommit till tro och man skickar dit Barnabas och så står det om honom i vers 23. När han kom dit fick och fick se bevisen på Guds nåd blev han glad och manade alla att helhjärtat hålla sig till Herren. Han var en god man, fylld av helig ande och tro. Och ett exempel till tar vi, 13 kapitlet och den andra versen. Då är vi fortfarande kvar i församlingen i Antiochia, och Ledarskapet som finns där eh, läser vi om i den första versen. I församlingen i Antiochia fanns dessa profeter och lärare Barnabas, Simeon som kallas Niger, Lucius från Kyrene Manan som var uppfostrad tillsammans med Titarken, Herodes samt Saul. Medan de en gång höll gudstjänst och fastade sa den helige Ande till dem Avdela Barnabas och Saul för den uppgift som jag har kallat dem till. Efter fasta och bön lade de sina händer på dem och skickade iväg dem. Alltså vi märker i så finns det alltså anden är i verksamhet. Och Jag menar, om, menar att den helige Ande gjorde skillnad i människornas liv. Från att ha varit tillbakadragna, blyga, inlåsta så fylldes församlingen av den helige Ande. Och vad hände? De fick en ny frimodighet. De fick en ny glädje. Och de fick vara med om hur Anden utrustade dem de fick vara med om att de gick igenom svårigheter men i svårigheterna så var Anden där och stödde och hjälpte dem. Och de fick vara med om hur Anden gick före och ledde den urkristna församlingen. Och jag tror att vi gör väl i att läsa apostlagärningarna som vi gör den här hösten. Och inte bara lyssna till det i predikan i utan läs själv också. Fundera och tänk. Vad betyder detta i mitt liv? Vi kan ju studera den urkristna församlingens metoder och vi kan inspireras av deras glöd, och jag tror det är viktigt. Men vi är precis som de i ett desperat behov av att själva också få uppleva Andens förnyelse, Andens kraft, Andens styrka i våra liv. Så vi ser alltså, i hela Apostlagärningarna så finns den helige Andes gärningar. Anden utrustar. Och då går vi tillbaka till Apostlagärningarna 1 och 8 som jag kanske är nyckelversen till förståelsen av Och Den på något sätt förklarar apostlagärningarnas uppläggning och är med på ett fint sätt och lyfter fram det som sker i apostlagärningarna. Det första kapitlet och den åttonde versen. Men ni skall få kraft när den helige Ande kommer över er och ni skall vittna om mig, i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Vi finner precis att det här sker i första Thessalonikerbrevet, det första kapitlet och den femte versen. Vårt evangelium kom inte bara till er som ord utan också med kraft och helig ande. Och Det är det som kristen tro handlar om. Det är inte bara en massa vackra ord. Det är inte bara en massa fina traditioner. Kristen tro är full av kraft från den helige Ande. Och jag menar att det är Anden som sätter igång den fantastiska evangelisationen som finns i apostlagärningarna. Det är inte apostlarna som tar egentligen initiativet utan det är anden som utrustar apostlarna att göra Guds gärningar. Det är anden som börjar verka i Petrus så att när det står i det andra kapitlet att han började predika, så är det någonting som anden lägger i hans liv och han får kraft att predika tillsammans med de andra. Det är anden som verkar i Stefanos och i Filippos, så att de också gör de praktiska sakerna. Ibland så tänker vi på att det handlar bara om att stå upp och predika eller att be för människor. Men apostlärningarna lär oss också att lika viktigt är att bry sig om de människor som vi har runt omkring oss. Anden verkar också så att vi hjälper människor på ett praktiskt sätt. Så Anden inte begränsar bara till kyrklokalen utan Guds Ande vill vara med och hjälpa oss i hela livet. Med det praktiska, med det andliga. Och egentligen är inte det två storheter, utan jag skulle vilja säga de hör ihop. Det andliga och det praktiska det hör ihop. Och vi behöver Andens hjälp i allt sammans detta. Och Det lär oss apostelärningarna hur Anden är liksom med och utrustar den urkristna församlingen så att man kan möta den tidens behov och göra det med glädje och med uthållighet. För min egen del så blev jag döpt i den heliga anden när jag var 19 år gammal. Och Det var någonting som var väldigt viktigt för mig och har fått en stor betydelse i mitt liv. Som 14-åring så upplevde jag att Gud liksom kallade mig till församlingstjänst eller någonting liknande. vad det nu skulle vara. Och jag brottades med den där kallelsen i fem år. Jag hade jättesvårt att bejaka Guds tanke. Det bara gick inte. Dels hade jag svårt att stå inför människor. Det här med att hålla föredrag det var liksom inte min grej i skolan. Så att jag tyckte det där var, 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 var jobbigt. Vid något, till, vid något tillfälle så vittnade jag i en gudstjänst och jag råkade sätta händerna så här på talarstolen och någon kommer fram efteråt och säger till mig, du ser ut som en pastor. Och jag tänkte, vet han om vad som är i mitt liv? Det visste han ju inte, men det liksom träffade mig. Och jag brottades med det där. Och jag tänkte så här, jag måste först säga ja till det som Gud vill. Sen kan han kanske döpa mig med sin helige ande. Men Gud är större än våra tankar. Vi kan inte låsa in Gud på ett speciellt sätt, att han ska verka på det sättet. Utan Det hände tvärtom. Gud kom med sin ande och då fick jag kraft att säga ja till det som jag tror Gud ville med mitt liv. Och jag menar, Anden vill vara med och utrusta oss så att vi kan göra det som är det viktigaste i livet. Vad är det? Och det är att kunna leva för Gud och göra Guds vilja. Så anden vill vara med och hjälpa oss. Och därför så har vi anledning, du och jag, att be. Ande du som livet ger, fall nu över mig. Smält mig, fyll mig. Tänd mig, sänd mig. Den urkristna församlingen behöver den helige Ande. Och jag menar församlingen som är 2020. Vi är också ett desperat behov. För att kunna göra det som Gud vill så behöver vi utrustas och få den kraft som Gud vill vara med och ge oss. Och jag önskar att jag skulle kunna locka fram en längtan efter mer av Gud och mer av Guds Ande i ditt liv. För Jag tror att Gud vill vara med och ge på ett rikligt sätt. Johannes 3 och 34 säger att Gud ger Anden utan att mäta. Vi vill ju mäta, vi vill ju räkna. Men Gud är inte sån. Han ger utan att mäta. Han vill ge på ett rikligt sätt så att det liksom flörar över. Sådan är Gud. Och Jag önskar, och jag har en bön i mitt hjärta att vi skulle kunna locka fram en större längtan efter att få uppleva mer av Gud. Församlingen som vi läser om i Apostlagärningarna den blev förföljd. Och fienden trodde att nu så har vi stoppat den kristna församlingen. Man blev utspridd. Man tänkte nu så klarar de sig inte längre. Nu har vi lyckats liksom splittra dem. Men Gud tog det här onda i sina händer och gjorde någonting gott av det. det. Det är vad Gud kan göra. Vi ska ju inte be om det onda. Det menar inte jag. Men jag har lärt mig, och när jag läser Bibeln så ser jag att även det onda kan Gud ta i sina händer och göra någonting gott utav det. För Gud är större än det onda. Och den gudsbilden vill jag ha med mig. Att Gud är större. Det är inte det onda som är det stora. Utan Gud som är den stora. Och han kan göra någonting gott utan det som till och med är ont. Och Det, är det vi möter vi i Den här förföljelsen det var ingenting som jag menar Gud i första hand ville. Men det skedde, och han tillät att det skulle ske. Och Gud tog det här. Och Det blev istället en språngbräda för evangeliet att det skulle spridas ytterligare. För människor var ju liksom bärare av evangeliet. Man kom till nya människor, mötte nya människor och på det sättet så spred sig evangeliet. Så Anden vill vara med och utrusta oss i våra liv. Det läser vi om i apostelningsarna När den helige Ande kommer över er ska ni få kraft. Vad handlar det om? Jo, att han vill utrusta oss i våra liv. Orkar vi med ett litet samtal nu, två och två? Hur ser du hur Guds ande verkar idag? Ser du någonting? Fundera tillsammans med din granne två, två minuter. Nu har det gått två minuter. Det går fort. Vi går vidare. Första passet, eller den delen, kallar jag att Anden utrustar. Andra delen, att Anden stöder. 9 och 31. Kyrkan fick nu vara i fred i hela Judeen, Galileen och Samarien. Den byggdes upp och levde i Guds fruktan och den växte genom den helige Andes tröst och stöd. Romarbrevet ska vi också ta, 8.28. Och jag menar att i... Apostlärningarna, när vi läser om Anden och när vi läser i Nya testamentet så finns det också en dimension när det gäller den heliga Anden. En själavårdande dimension. Vi tänker att Anden är evangelisationsdrivande och visst är den det. Den sätter det i rörelse. Men Anden har också en förmåga att vårda det andliga livet. Att hjälpa oss i det andliga livet att stödja oss i det andliga livet. Romarbrevet, det åttonde kapitlet, och vers 28. Vi vet att Gud på allt sätt hjälper den som älskar honom att nå det goda den som han har kallat efter sin plan. Till dem han i, för, i förväg har utvalt har han också bestämt till att formas efter hans sons bild. Och jag tar också ifrån vers... 26, det var nog det jag ville egentligen ha fram mera. På samma sätt är det när Anden stöder oss i vår svaghet. Vi vet ju inte hur vår bön egentligen bör vara, men Anden vädjar för oss med rop utan ord. Och han som utforskar våra hjärtan vet vad Anden menar eftersom Anden vädjar för det heliga som Gud vill. The message säger så här om den versen Till dess står Guds ande vid vår sida och hjälper oss vidare Så fort väntan blir för lång Det spelar ingen roll om vi inte vet hur vi ska be eller vad vi ska säga när vi ber Han ber i oss och för oss Av våra suckar och stönande gör han bönor Han känner oss mycket bättre än vi själva Så är det med Guds ande han vill gå vid vår sida och hjälpa oss. Detta med hur vi ska formulera vår bön. Och ibland så vet inte jag hur jag ska be. Men de här bibelverserna lär mig att Anden vill komma till min hjälp. Han ber i oss, han ber för oss. Bibeln lär oss vidare i Första Korinthierbrevet 6 kapitel 19 versen att den, vi är den heliga Andes tempel. Och Det innebär alltså att Guds ande bor i oss. Vad händer då om vi blir sjuka? För det blir vi ju. Förr eller senare, varenda en av oss. Vad händer då? När kroppen bryts ned. och När jag läser min bibel så liksom anar jag att anden vill komma oss till hjälp. Paulus uttrycker ungefär så här att även om min yttre människa bryts ner så förnyas min inre. Så Gud kan verka mitt i det svåra, mitt i det jobbiga. Och Vi möter människor som säger jag orkar inte att be. och be. Som jag sa var vi någon tillfälle tidigare här så då är församlingens uppgift att träda in och be för varandra. Men vi kan också be utan ord. Det finns ju många författare som jag tycker jättemycket om. En av dem är Frank Mangs evangelist och förkunnare. Han berättar i en av sina böcker om en läkarmissionär som hette doktor Vitus. Han lär ha kommit in på en sjukhussal vid ett tillfälle och se en man som ligger och vinkar. Och så fort doktorn kommer in där så tar han ner handen och stoppar den under täcket. Men de kände varandra lite grann, och visst, bägge två de var kristna. Så mannen i sängen säger till doktorn, du kanske undrar varför jag vinkade. Och doktorn, ja det gjorde jag. Det är så här, sa han som ligger jag orkar inte be nu. Men när jag var liten och lämnade mitt hem och gick till skolan så vinkade jag åt mamma. Och mamma visste vad jag tänkte. Och jag visste vad mamma tänkte. Och så tänker jag, så är det nu, här ligger jag och vinkar åt Jesus. Han vet vad jag tänker och jag vet vad han tänker om mig. Vi har ju så lätt många gånger att det ska vara på ett alldeles speciellt sätt. Men jag tycker när jag läser de här texterna om den heliga ande så vill anden komma oss till hjälp i vår svaghet. Och vi läste här i apostlagärningarna att Kyrkan växte till genom den helige Andes tröst och stöd. Och Det är just det som det handlar om, att Anden kommer som hjälparen och med och stöder och är med och hjälper. Och Vem av oss kan säga att vi inte behöver det i våra liv? Jag behöver det i mitt liv och jag tror att vi alla Gud, kom du med din Ande och var med och hjälp mig och var med och stöd mig. I en problematisk tid som det var på apostlen. det var inte enkelt för den kristna församlingen, så får de hjälp av Anden. Och i tuffa tider så vill Guds Ande komma dig till hjälp, trösta och stödja dig i ditt liv. Och han inte bara tröstar och stöder, utan han manar också gott för oss. Han liksom beder för oss. Jag har bara satte en fråga. Vi ska inte ta samtal om det, men på vilket sätt har du upplevt i ditt liv Anden har stött dig och hjälpt dig? En bra fråga som egentligen kan vara bra att fundera över. För Jag tror att både du och jag vi har en mängd erfarenhet när det gäller detta. Den tredje delen av vårt bibelstudium det är att Anden är med och leder. Vi läste inledningsvis här om att först Jerusalem, sedan till Judeen och sedan till Samarien och sedan till jordens yttersta gräns. Det blev ringar på vattnet. Och när man kom till, till Samarien så, komma, så möter vi Filippos, diakonen. Han som hade sysslat med det praktiska. Han är ledd av Guds ande och en välkänd bibeltext. Jag tror att vi till och med tar från den 26 versen i 8. En ängel från Herren sa till Filippos Gå nu vid middag, ser den ut på vägen som leder från Jerusalem ner till Gaza, där den ligger öde. Han gick genast. Då kom där en etiopier som var en mäktig i hos Kandake, den etiopiska drottningen och hade ansvaret för hela hans skattkammare. Han hade farit till Jerusalem för att tillbe Gud och nu var han på väg hem och satt i sin vagn och läste profeten Jesaja. Anden sa till Filippos, gå fram till vagnen och håll dig in till den. Filippos skyndade fram och när han hörde mannen läsa hur Läsa profeten Jesaja, frågar han. Förstår du vad du läser? Hur skulle jag kunna det utan någon vägledare, mig, svarade mannen. Och han bar Filippus stiga upp och sätta sig bredvid honom. Och så undervisar han honom ifrån en Jesaja-bok. Nu har anden lett honom, först till Samarien. Och där är det en fantastisk väckelse. Och så säger en ängel till honom, genom Gud. Gud talar genom en ängel. Att gå ut till en väg som från Jerusalem ner till Gaza, den ligger öde. Det är ju märkliga ord, där, tycker jag. Ifrån en fantastisk väckelse, gå till en plats som ligger öde. Men vi ser här, vi vet inte alltid vad Gud har i kikaren. Gud liksom har bakom nästa hörn. Och här så kommer då en etiopisk hovman som Filippos får vara med och vägleda till Gud. Och troligtvis är det ju den här mannen som tar evangeliet till Afrika. Men inte hade Filippos den tanken, utan han var trogen i det lilla. När Gud sa gå ut på en väg som är öde, i gick han. Där kommer en människa. Och de får samtala. Och han får vägleda honom. Och Den här mannen kommer till tro och han blir döpt. Och sedan så säger berättelsen att han for vidare. Och min tanke blir att han far iväg hem till Afrika. Det är han som är bärare av evangeliet till en ny världsdel. Men Filippos lyssnar in vad Gud hade att säga. var trogen i det lilla. Och sedan vad Gud hade i beredskap i nästa process och i nästa tanke det hade inte Filippos en aning om. Men han var trogen i det lilla där Gud hade ställt honom. I möter också detta i det 13 kapitlet. I den första versen hur Gud talar till skapet i församlingen i Antiochia Och i den andra versen så står det medan de en gång höll Guds tjänst och fastade sa den heliga ande till dem Avdela Barnabas och Saul för den uppgift jag kallat dem till. Efter fasta bön lade de händerna på dem och skickade iväg dem. Så när de var samlade... Bön och lovsång, undervisning. Så talar Anden, lägger någonting i deras hjärtan. Och det här är embryot för den kristna missionen. Det börjar Anden börjar tala till några i församlingen. Och så funderar man, och så tänker man, och så ber man. Och så lägger man händerna på dem och skickar iväg dem. I 16, 16 möter vi också hur Anden är med och dels stoppar Paulus. Den sjätte versen i 16 kapitlet. De tog vägen genom Frygen och Galatien eftersom den heliga Ande hindrade dem från att förkunna ordet i Asien. När de hade nått Mysien ville de bege sig till Betunien men det tillät inte Jesu ande. Då gick de genom Mysien och kom ner till Troas. På natten hade Paulus en syn, en makedonier stod där och bad honom. Kom över till Makedonien och hjälp oss. När han hade haft denna syn försökte vi genast ta oss till Makedonien, ty för vi förstod att Gud hade kallat oss att förkunna evangeliet där. Så vi märker när Gud talar till oss genom sin ande, så kan han också säga nej. Gå inte den vägen. Och Till och med det känns ju lite märkligt att han hindrar dem från att förkunna. Det är ju inte precis det vi brukar tala om. Men anden på något sätt sa nej. Inte nu. Och Istället så visade sig... Eh, fick Paulus en syn, en dröm. Han fick se en människa, han fick se en makedonier. Och jag tycker också det är så fascinerande. att Han fick inte se hela Europa. Han fick se EN människa, EN makedonier. Med näsa, med mun, med ögon, med öron. Var det en man? Makedonier var det. Det kunde varit en kvinna också. Jag var på väg att säga att han hade skägg. Men det kanske hade varit en, var en kvinna också. Vem vet? Men det var en människa. Och det blev utgångspunkten för att evangeliet kom till Europa. Anden var med och ledde Paulus. Var med och ledde honom. Gav honom syner. Talade till honom på många olika sätt. Och jag tror, behöver det församlingen på den här tiden Guds tilltal så behöver vi det. Och Gud kan vara med och leda dig och Gud kan vara med och leda mig. Jag har vid några tillfällen i mitt liv fått liksom tankar, gör det. Jag kommer ihåg speciellt ett, var när jag bodde i Lidköping i Västergötland. Vi hade tältmöten i Pingstkyrkan där. Och Efter ett, en tältmöteskväll så bjöd jag hem några ungdomar till mig i min lägenhet. Och när jag är på väg in i lägenheten så ser jag att en sab åker iväg ute på vägen. Och jag kände igen den där saben men den körde iväg. Och då upplevde jag liksom Bernt gå ut på gatan och bakom huset. Och där hade den där saben stannat, och jag visste vem som ägde den. Han hade varit med ganska mycket på våra gudstjänster, tältgudstjänster. Så när jag kommer fram till bilen där så frågar jag honom, för han steg ur honom, vill du prata? Ja, det skulle jag vilja göra. Vill du följa med upp? Vi är lite ungdomar. Nej, det vill jag inte. Men kan vi träffas om någon dag? Ja, men det kan vi göra. Då var han mogen för att ta emot Jesus i sitt liv. Och Jag tror att vi kan få såna här tankar. Jag tror att Gud kan tala till oss. Och Jag tror att det är viktigt att vi är lyhörda. Både du och jag kanske ibland annat. ring den människan. Eller skicka ett sms till den. Låt oss vara lyhörda för det här. För jag tror att Gud vill tala till oss och Gud vill vara med och leda dig och mig. Till sist. Jag har sagt här ikväll att anden utrustar och stöder och leder oss. Det är centralt i apostlärningarna att det här sker. Den församlingen som levde då behövde detta. Och jag menar, jag behöver det i mitt liv. Vi behöver det i våra liv. Paulus säger, blås liv i den nådegåva som finns hos dig. På att det Hedegaard som uttrycker det, låt den flamma upp med klar och tydlig låga. Alltså det finns någonting som är där och glöder i våra liv. Vi är ju av den heliga ande, varenda en av den. Och Vi får nästan bilden av oss med en blåsbälg som gör att elden tar ny fart och tar ny kraft. Och Jag önskar att det skulle få vara med och ske i våra liv. För Gud ger anden utan att mäta. Han vill göra det på ett rikligt sätt i ditt och mitt liv. Och till sist. Det finns en pingsteolog och missionär som heter Dick Brodgen. När han definierar pingstkarismatisk teologi så gör han det med ordet mer. Och jag skulle till slut vilja säga, det finns mer. Du kanske har fått smaka lite, lite grann. Men Gud har mycket mer i beredskap för oss alla. Vi är inte nöjda. Gud vill vara med och möta dig och mig. Gud vill vara med och uppenbara sig mitt i vår församling på ett ännu starkare sätt. Vi är tacksamma för vad som sker. Tacksamma för så oerhört mycket, men jag tror det finns mer för dig och för oss tillsammans. För Gud ger anden utan att mäta. Och jag längtar efter mer av Gud, av Guds ande i mitt liv. Och Gud, tror jag, vill vara med och ge oss det på ett rikligt sätt. Amen. Jesus, så tackar vi dig för att du talar till oss genom ditt eget ord. Herre, jag ber om att du ska vara med och möta oss och fylla oss med din Ande mer och mer. Här är den som har bara fått smaka lite, låt det få uppenbaras lite mer. Den som kanske har lite större anlägga erfarenhet låt den också få vara med och ta steg vidare. Tack, Jesus, för att du vill föra oss vidare på din egen väg. Kom du med din helige Ande. Utrusta oss för det som du vill så att vi kan få vara med och göra det som är din vilja. Stöd oss mitt i vår svaghet, mitt i vår begränsning. Kom, du gode, helige Ande, och själavårda oss, gör oss starka Möt oss mitt i vår svaghet. Vi behöver dig. Och så vill vi be. Led oss, du, med din gode, helige Ande. Till människor som behöver dig, Jesus. Till vår stad som vi älskar. Led oss, du, med din gode, helige Ande. Led oss personligt. Led oss som församling. Led oss, du, på din väg. Det är ju den vi vill gå. Tack, Jesus, för att du vill möta oss den här kvällen. Du vill röra vid oss, för vi tror att när vi är samlade i ditt namn så är du där mitt ibland oss. Tack, Jesus, för att du möter oss och ger oss det som vi behöver. Amen.